Här ur svängen och de har nu cirka 100 meter kvar till start. Där är bilen släppt fältet i V64:s tredje avdelning. Bra start från 4 Lobella BB som tar ledningen utifrån 5 Annie Cash. Längre ut nummer 7 Obelix BT. Nummer 4 Lobella BB ledningen med nummer 5 Annie Cash på utsidan. Där bakom i andra spår 7 Obelix BT. Som fjärde följer 1 Garzon LL finns på innerspår. Ledarskift ur svängen nummer 5 Annie Cash har tagit över från nummer 4 Lobella BB. När vi strax kommer för 500 meter med nummer 5 Annie Cash i ledningen halvvarvet på 10,4. Längre ner avancerar Åsa Svensson framåt först i andra spår med 9 Alibaba J. Som trea på innen finns nummer 7 Obelix BT. Andra utvändigt har vi fått för 1 Garzon LL. Längre ner på innerspår, fjärde invändigt för nummer 3 Osing. Tredje utvändigt 6 New Esterell. Fram som 4 i andra spår, nummer 8 Indro Love. Strax upp till 1000 meters passeringen galoppade varit för 7 Obelix BT. Varvet på 14. Diskvalificerad nummer 7 Obelix BT, Nicole Marsing. 14,2 första 1005 Annie Cash ut på slutrundan. 1 Garzon LL nu utvändigt ledaren där bakom på innerspår. 4 Lobella BB som tvåa i andra spår. 9 Alibaba J till attack i tredje spår. Kommer nu nummer 10 Bearable. Galopp i kön 6 New Esterell. De går ut på den sista bortre långsidan med 5 Annie Cash i ledningen. 1 Garzon LL på utsidan. Attack i tredje spår. 10 Bearable där bakom som fjärde nummer 4 Lobella BB. Diskvalificerad nummer 6 New Esterell Elinor Pettersson. 1500 meter på 14,7. Vi har dem in i slutsvängen. Det är 500 meter kvar. 1 Garzon LL tar över från 5 Annie Cash. Fram på utsidan 10 Bearable. Nummer 10 Bearable utvändigt 1 Garzon LL fram som 3 kommer nu 4 Lobella BB. Nummer 10 Bearable med grepp i andra spår när klockan ringer för upplopp. Där bakom 1 Garzon LL sedan som 3 nummer 4 Lobella BB. Men det är klar ledning med mindre än 200 meter kvar för Anna Rönning och 10 Bearable som sticker ifrån de övriga. Långt ut i banan spurtar både 8 Indro Love och även nummer 3 Osing. Men vinner, det gör 10 Bearable. Preliminärt resultat till lopp 5, V64-3, V41, Monté, 10 år i Sverige, Brise Monté-serie, omgång 2. Preliminär segrare, nummer 10, Bearable och Anna Rönning. 2-8, Indro Love, Marina Ginman, 3, nummer 3, Osing, Martina Lunde. Preliminär ordningsföljd, 10-8-3. Bearable är uppfödd av Alebäck Stuteri AB Lidköping, ägd av Bearable HB Karlstad, tränad av Stig Sjögren och riden av Anna Rönning. Vi hälsar
kretsen kring Barry är väl välkomna fram till vinnarcirkeln för prisutdelning. Prisutdelare från Bris är Anders Andersson och från Svensk Montéförening ordföranden Peter Lund. Varsågoda. Ja, då är vi i vinnarcirkeln med Anna Rönning och Berabell. Ja, vi börjar innan du tar emot alla blommor och kransar. Allt vad det är. Riktigt härlig segertjut när du gick över mållinjen. Ja, det går inte i ord att beskriva det här. Det är så fantastiskt härligt. Just att Monté är med på V64. Vad tror du det betyder? Det är såklart. Det betyder jättemycket. Sådana här fina lopp. Det är kul att se alla duktiga hästar och ryttare. Vad ska du säga om hästen då? Ja, han är bara en guldklimp. Jag visste att det skulle bli bra i Monté, men jag trodde inte det skulle bli så här bra första gången. Sista varv.